Du hade ju rätt om smaken. Den är typ... mat fast inte. Precis. Den är matig fast det är liksom... Det är det så det känns att man måste ha. Jag vet inte, jag är inte svensk. Oh, det här var fasta bilder. Oh, kolla där det är vit. För det här berget, väldigt långt berg, väldigt högt berg. Men det är långt! Det är långt också, det är brett också. Det är långt, allt är långt här. Och det ser ut som en idiot. Jag har också sett ut som en idiot när jag går uppåt. Och nu ser jag ut som en idiot när jag går neråt av en helt annan håll. Ja. Har du några ord att säga till det här berget? Att det ska skaffa en hiss. Hör du det berget, skaffa en hiss. Hiss för astma, attackattackattack. Host? Nej, va? Kan jag passa host för astma? Hiss för astma, drabbade människor, ja. Alltså. Ja. Där, oj, är det där bussen? Ja.
Inte berätta om det här. Varför lägger de in skräckelement överallt? I was not prepared. Bamboozled the end.